ett jobb här. Vi tänkte blåsa ren den här plåten. Det är tydligen någon Cadillac Viaris, va? Ja, jag tror det. Jag kan ju konstatera att det är väl hyfsat fräscht. För att vara från 50-talet är det ju lite rust då. Ska vi visa hur det går ut som mörkret och köra lite blästring av det här. Ska vi se.